Turkiet är ett tropiskt land. Turkiet har väldigt fina hav. Haven är turkosaktiga. Och det finns väldigt mycket berg och hav där. Under juni, juli så är det varmast i Turkiet. Och det är minst 30 grader plus på sommaren. Det bor 74 miljoner människor i Turkiet. Det är många mängder människor som kommer dit för att sola och bada. Turkiet är ett muslimskt land och det har muslimsk kultur. Turkiet Turkiet styrs av en folkvald president. Och det betyder att det är demokrati i landet. Den större delen av Turkiet tillhör Västasien. Men Turkiet räknar sig till Europa. Turkiet väntar på att bli EU-medlem. Det ser ut som att väntan kommer bli lång. Turkiet står inför stora miljöproblem. Luftföroreningarna i städerna har ökat. Många företag har haft möjlighet att fritt släppa ut giftiga kemikalier i floderna.